grejen med honom var att han kunde gå från att vara den här snälla, varma, trevliga personen till att liksom bara ändra. Alltså verkligen byta personlighet att bli den här läskiga gamla mannen som förgrep sig för mig. Kommer du ihåg när allt började för dig? Jag hade ingen specifik där började det. Utan det har pågått så länge jag kan minnas. Och vad jag vet och vad jag har fått reda på senare är att det började när jag var runt 2-3 år gammal. Den här närstående vi hade sommarstuga precis bredvid dem. Och vi var där varje helg, vi var där varje lov, jag åkte dit när jag var sjuk. Alltså jag var där hela tiden. Och vad jag kan komma ihåg och vad jag minns så hände det i princip 90% av gångerna varje gång jag var där. Det började med små saker, som att han lyfte upp mig och istället för att hålla mig i midjan eller under armhålorna så tog han mig mellan benen. Och jag kunde sitta i hans knä och istället för att bara låta mig sitta still så brukade han gunga mig fram och tillbaka och han brukade göra så här med handen framför mig. Mina släktingar kunde vara där, min familj kunde vara där. Men när alla andra pratar med varandra eller kollar bort, då kollar han på mig rätt in i ögonen och gjorde så här. Hur reagerade du? Jag var ett barn, jag förstod inte vad det var. Förrän jag blev äldre, vad kan jag ha varit, 16 kanske. När jag tänkte tillbaka, jag bara fan det där betydde nog inte det jag trodde att det betydde. Vill du berätta om den här gången också när du hade snott hans tofflor? Ja, då var vi i deras vardagsrum. Min familj var inte hemma, så jag och min förälder var ensamma. Jag sitter då i vardagsrummet och så tänker jag, men nu ska jag ska vara lite busig och jag ska ta hans toffla. Och då sa han så här bara, men ge tillbaka den till mig. Jag bara så här bara, haha nej det vill jag inte. Alltså skämtar och leker så. Och så säger jag väl någonting i stil med, okej men annars då? Eller vad ska du göra? Varav han ställer sig upp, drar ner sina byxor och kalsonger och börjar runka framför mig. Och det var också en sån sak som jag insåg inte exakt vad han gjorde. Jag tänkte väl så här, bara att han blottade sig vilket är illa i sig så. Men det var också inte förrän efterhand som jag så här, det klickade för mig att så här bara, oj shit, det var det han gjorde. Men också då sprang jag därifrån. Det var alltid det jag gjorde, varje gång jag gjorde någonting då sprang jag därifrån. Jag blev jätterädd. Jag vet att flera gånger jag kände på mig att någonting skulle hända och vi blev ensamma. Då jag sprang och gömde mig bakom soffan, jag sprang och gömde mig under någon säng. Jag sprang ut beroende på vart min familj befann sig. Men fanns det ingen runt om, då sprang jag och gömde mig under sängar bakom dörrar. Men var din mamma och pappa där någonsin? Inte när någonting hände. Nej. Grejen med honom var att han kunde gå från att vara den här snälla, varma, trevliga personen till att bara ändra. Alltså verkligen byta personlighet att bli den här läskiga gamla mannen som förgrep sig för mig. Skulle du kunna berätta om när det kom fram första gången? Det var sommaren när jag var 12. Jag var hemma hos min kompis. Hon hade berättat någonting om sin familj. Och då kände jag att så här, okej, men om hon har berättat det här då kan jag berätta om det som har hänt mig. Jag sa att min anhöriga, han tar på mig på mina privatställen. Och jag kommer ihåg att hon blev helt vit i ansiktet. Hon bara vad säger du? Och jag bara, ja nej, men han gör det här. Och hon bara, är du seriös? Alltså så här, vad vet någon det här? Och jag märkte att hon blev ganska så här uppskakad. Och jag var lite så här, men chilla jag fattar att det är hemskt, men du kan så att ha det lugnt. Det är inte så illa. Men så vi fortsätter hänga lite så, men till slut så åker jag hem. Jag tror det var dagen efter. Så ringer hon mig. Och då sitter hon med sin mamma. Och de säger i princip så här bara, du kan nog vilja gå in till ditt rum. Om du är bland folk. Så jag gick in på mitt rum. Och då säger min kompis då att jag har berättat för min mamma om det här. Och hon har ringt socialen.
Och jag blev skitarg. Det här har jag berättat för dig i förtroende. Hur kan du berätta det här för din mamma? Alltså det här som jag har hållit inne på i så många år är nu ute. Liksom, vad ska folk säga? Vad kommer hända? Kommer min familj hata mig? Kommer de ens tro på mig? Så jag blev då jättearg och de bad mig komma hem till dem. Och så började vi prata liksom. Och då började jag förstå lite att det här kanske är bra. För vi började prata, den här mamman tog hand om det här på ett fantastiskt sätt. Alltså jättebra. Hon sa att liksom, vi finns här hela sommaren, vill du bo här? Vi hjälper dig. Vad du än behöver, vi finns här. Så redan där började du känna lite så här, okej, men det här kanske var något bra eller? Jag hade ju fortfarande väldigt mycket ångest. Men det kändes lite lättare att äntligen en vuxen kunde ta hand om det lite. Så jag kunde släppa det ett tag. Och jag tror att under tiden jag var där så ringde socialen till min pappa. Och sa så här, nu, ni behöver komma in typ idag, typ nu. För vi behöver prata. Men så kom vi till socialen och så säger de så här. De bara, ja men vi är här så vi ska prata om en grej. Vera, vill du vara med när vi berättar för din pappa? Och jag sa, nej, det vill jag inte vara. Så då går min pappa ut ur rummet med en av de här socialtjejerna. Och jag var genomsvettig, jag var så rädd. Jag var så här, liksom, vad ska han säga? Hur kommer han ta det? Kommer han bli arg? Tänk om han blir sur på mig? Vad gör jag då? Men till slut då så kommer han in. Alltså han är ju i chock, självklart. Han är totalt i chock. Och sen så kommer vi ut då, efter det här mötet. Och jag kommer ihåg att min pappa, han kramar mig och säger att så här, du är så modig eller du är så stark. Någonting sånt. Men jag hade förhör. Mina föräldrar var på förhör. Min syster var på förhör. Mina kompisar som jag hade berättat för, de var på förhör. Min förövare var på förhör. Och på hans första förhör så säger han att men det var bara en lek vi hade. Vi lekte bara. Och jag trodde hon var med på det. Jag trodde hon tyckte det var kul. Men sen då på andra förhöret så erkänner han. Han erkänner att jag har gjort det här. Och det går till rättegång. Men så kommer domen. Det stod att det här brottet, det bör ge fängelsestraff. Men att min förövare är för gammal eller för sjuk. Han behöver betala skadestånd till mig på 20 000 kronor. Och så får han terapi. Vad ska 20 000 ge mig? Hur ska det hjälpa mig? Jag förstår inte hur det ska göra liksom någon skillnad för mig. Jag förstår liksom hela grejen, han var gammal. Men om han kan tafsa på ett barn och sexuellt ofredat barn, då kan han sitta i fängelse. Jag har känt så här. Vad fan har jag gjort? Du har förstört allting. Allting är ditt fel. Om du bara var tyst hade allting varit fine. Det här är helt mitt fel. Så det slutar med att jag liksom övertalade mig själv att jag ljuger. Jag har ljugit. Det här har inte hänt. Jag har ljugit för mig själv. Vilket det har hänt. Han erkände liksom. Jag började med självdestruktiva beteenden. Jag började dricka vid ganska ung ålder. Jag började skära mig. Jag har en diagnos som heter borderline eller APS, emotionellt instabil personlighetsstörning. Hos personer som har gått igenom sexuella liksom, barndomstrauman så är APS eller borderline då en ganska så vanlig diagnos att få. Min hjärna, man kan tänka lite att jag är som en, alltså emotionellt sett med alltså, så här, att reglera humör, så är jag lite som en 3-åring. Jag kan liksom få ett tantrum för minsta lilla sak. Eller jag blir jätteledsen. Jag blir inte bara lite ledsen utan jag blir jätteledsen. Jag vill ta livet av mig. Jag blir så ledsen. Så det är den största konsekvensen jag har. På grund av det som hände mig när jag var liten. Jag träffade honom för 2 år sedan. Nästan exakt. Jag kände att det här måste jag göra för min egen skull. För att jag ska kunna släppa det helt. Så det var på påsklovet. Jag var 18. Så skrev jag ett brev. Där jag skrev liksom, du har gjort det här och det här mot mig. Det har påverkat mig så här och så här och så här. Och jag liksom kämpar varje dag med saker du gjort mot mig. Och liksom, du har gjort att jag kan inte säga nej till andra män. För jag vet inte vad nej betyder. Men så skrev jag också så här, vill du svara på det här
så kan du mejla mig på den här mejladressen. Jag och min mamma och min pojkvän åker hem till honom. Knackar på dörren. Han öppnar. Jag bara gav fram brevet, gav det till honom. Och så bara jag vände på klacken direkt och gick därifrån. Jag kommer ut ur det här huset då, och jag får... Alltså alla känslor bara kom och jag börjar storgråta, hoppar in i bilen. Och jag tänkte väl inte att han skulle svara direkt. Men det gjorde han. Och svaret jag fick, det var i princip att han skyllde allting på mig. Och sen så i sista meningen skrev han typ så här: förlåt för det jag ställde till mig. Och det var efter det jag insåg att jag ska inte lägga någon som helst energi på den här människan whatsoever. För han bryr sig inte. Och att han skriver det här svaret till mig bevisar bara att jag behöver ingen bekräftelse från honom. För jag vet att det har hänt. Och jag vet att det inte är mitt fel. När jag insåg det, att jag bara skiter i honom. Det var jätteskönt. För jag känner mig fri på ett sätt. Det blev lite som ett nytt kapitel i mitt liv. Vågar man inte prata med en vuxen, gör inte det. Men prata med någon. Och säg kanske inte hela sanningen, men berätta lite. För sen nästa gång du pratar om det, då kan det bli lättare. Och det är också viktigt att komma ihåg att det är jätteläskigt att få hjälp. Men det är också jätteskönt att en vuxen får reda på det. För då kan man lättare släppa det. Då behöver inte du själv gå runt och bära på den här tyngden av att jag måste klara mig själv. Utan nu kan någon annan ta hand om mig och se till att jag är säker.